Ja, då var det Johan Wanlå på Pirate Rock dags igen. Och idag så tänkte jag, vänta lite, ska vi se. Det blinkar på datan här. Det betyder att någon har ringt. Vi ska bara se vem det är som ringer. Ja, hallå, du har kommit till Wanlå på Pirate Rock. Ja, hallå. Hej, hej. Hallå. Hej. Jag heter Raymond Apsamlag. Jag har kommit fram till här den töntiga killen med det konstiga namnet som pratade i radion så jävla länge jämt mellan köttiga och ja, det, Johan Wanlå heter jag och det är ju mitt program. Så att ja. Ja. Ja, det har man kanske... Ja, okay. Ja, det är så här. Jag tänkte, jag har en del förslag på hur du skulle kunna göra mitt program lite bättre än det är nu. Jaha. Jag tycker att du sitter ju bara och pratar. Du spelar ju bara låtar och pratar. Ja, men... Du måste ju göra tokiga radiogrejer. Du måste ju göra tokiga upptag också. Ja, så måste jag det. Det har jag aldrig... Jag har liksom, det är ingen som har sagt det till mig att jag... Måste... göra grejer. Du kan ju inte bara sitta och prata. Jaha. Det går ju jättebra. Jag har skrivit upp här vad du kan göra. Jag har en del idéer som jag kan komma med. Är du med? Ja, okej. Jag dricker dig sketfull och slåss som UFC med en isbjörn. Nej. Ingen brinner. Vad tror du om det? Nej, det tror jag inte jag ska göra. Nej. Jag tänker om du tar och sänks ner i en grop som är full av skitarga ormar. Jaha. Som ni på radion petat ut ögonen på och satt in tatueringsnålar istället. Vi ser om det blir några goa mönster på dig. Nej. Kan man lägga ut på YouTube också? Nej. Det blir skitbra content. Nej, det säger jag nej till. Det vill jag inte göra. En annan grej som du skulle kunna göra är att plocka skepmycket fästingar och lägga dem i en spann och sen andas in dem och sen se hur det blir när det kommer ut sånt gult kägg ur öronen för att ni fått så mycket malaria så att boleria. Boleria. Boleria är det. Nu är det jag som pratar. Okay. Visst, förlåt. Ja. Förlåt. Här har jag en skitbra idé. Du skulle kunna klä ut dig till val och simma ut i ishavet när det är sån valparningsperiod. Så blir du påsatt av valarna. Så när man petar på dig så sprutar du ut valspärr och alla öppningar på dig i flera månader. Och du skiter i det. Inte det bra program? Nej, det är inget bra program. Det vill jag inte göra. Snotta in två arga bin i bihålorna så de slåss in i bihålorna på dig. Och tror du inte det är en rolig grej som man skulle kunna göra det här programmet? I och för sig, det kanske jag skulle kunna tänka mig att göra. För det ja, kanske möjligtvis att jag skulle kunna göra den grejen då. Har du mer, Raymond? Du får gärna skaffa dig en pling-grej eller någon tuta eller någonting. För du kan inte bara sitta och prata och köra låtar, det går inte. Du måste ha något sköjigt extra som folk fattar att det är sköja grejer som du gör. Jaha, nej men det, alltså jag är ju mitt... Du, gör så här, ta tag i dina kinder och så ryck. För jag har sett bilder på dig, du är rätt tjock. Du kan liksom ta tag i kinden och ska du rycka i dem. Onödigt. Det kan vara de ljudeffekterna. Så här eller? Menar du så här? Lite ont. Oj, vad jag sen tänkte jag så här, måste du spela sån musik som du spelar? Ja, jo, nej men det är kan mina favoriter. Kan du spela Blymchen och Skoter och 90-tals hits? Det tror jag blir mycket bättre. Aldrig i livet. Aldrig att jag skulle spela Blymchen här. Svär i huvudet, har det så bra. Sket hög, hej. Ha. Ja, det var Raymond Apsamlag som ringde in till programmet med lite förslag på hur man skulle kunna göra. Vi gör så här, tror jag, att vi tar och eldar upp den telefonen och använder aldrig den mer. Tar jag. Det vi ordnar tills vi gör det under låtarna som kommer här nu. Vi tackar Raymond Apsamlag och hoppas att han aldrig ringer mer. Och så går vi vidare här i Wanlå på Pirate Rock med lite musik.